Ja, oh, så vann du tack vare en plant. Alltså, du har väl inte bara 1000? Är du 1000 är ganska mycket folk ändå om ni jag vet, efter. Men alltså, hur blev du med på Machinima då? Vicky, berätta. Det handlar inte om subscribers, det handlar om vad man gör för content, killar. Content, det handlar om content alltså. Allt handlar om content. Content, content, content. Kämpa på, gör bra content. Smaska in en dolme, kör på och får ni content. Handlar om content. Då kommer ni på Machinima. Content. K-O-E-N-T-T. Mycket tjänar man content.